Hej hej och välkommen till part 2 av Fallout 4 och med mods då såklart. Och som ni ser så är min FPS så mycket bättre. Och jag sänkte grafiken för min dator är en total skithög. Den hatar mig bokstavligt. Men då antar jag vi tar bara upp den här så drar vi härifrån. Ska vi hitta min son och döda dem som döda min fru, för det var mitt jobb. Det var jag som skulle döda min fru. Inte dem. Så jag måste döda dem, såklart. Och jag vet inte vad jag gör med min son sen jag hittar honom. Jag antar att jag bara ger det till en gammal hemlös gubbe istället. Bam. Så, skynda. Du kan vara långt borta nu. Så ja. Jag hoppas jag inte blir mosad nu. Skynda med det här, alltså så himla dramatiskt det måste vara, så mycket action. Wow, en dörr öppnas, det är så jävla häftigt. Oh shit, jag ska nog inte stå här. Nej. Jag trodde jag skulle dö. Nu drar vi härifrån. Oj. Oh wow. Oh god. Jag ser inget. Hallå. Så ja. Fan. Okej, jag vet inte vart jag ska börja leta efter de jävlarna. Fan, vad är det där? Jag vet inte vad det där är, de bara jagar mig. Det där är läskigt, vad är det? Vem är du? Hallå? Jag måste se busken och kolla på mig. Vad är det här? På riktigt, jag vet inte. Jag vet att det är en mod jag la till, men jag vet inte vad det var. Jag vet inte vad den gör. Hallå? Yangless, the moon monkey. Moon monkey. Hey. Yeah? Huh? Hey? Yes. Yeah? Yeah? Yes. Huh? Så vad gör du? Du bara går och förlekte mig, eller? Yes. Yeah? Okej, han pratar. Han förlekte mig. Vad läskigt. Och då kommer han efter mig hela tiden nu, eller bara förlekte och gå och inte göra något, eller? Han bara stalkar mig. Han bara springer efter och stalkar mig. Det är ju inte så där. Vart tog han vägen? Hallå? Försvann han nu? Jag ser honom inte. Han är ju den bussen där. Åh jävlar, vad gör han? Okej, jag drar härifrån. Other people could still be alive too. But of course! But you seem the worst for wear. Best not let the wife see you in that state. Where is the... Han bara står där och kollar på mig. God damn it. Someone took him. Someone stole my son. It's worse than I thought. You're suffering from hunger-induced paranoia. 200 years? What? Are you... A bit over 210, actually, sir. Or give and take a little. For the Earth's rotation and some minor dings to the old chronometer. That means you're two centuries late for dinner. A little bit weird. What's wrong? Oh, sir, it's been just horrible. Two centuries with no one to talk to, no one to serve. I spent the first 10 years trying to keep the floors waxed, but nothing gets out nuclear fallout. Ah, kolla på den. Vad är det här för något gäng? Det ser inte ens ut som en katt. Det är som sagt en missbildad katt. Vad händer med ens ansikte? Öronen bara står ut. Hemskt.
Tänk dig vara den där stackars katten. Hur förökar de sig ens? Hur går, jag vill, glöm det, jag vill inte veta. Vad gör du egentligen? Kommer upp random till mig och bara följer efter mig. Så jävla läskig creeper. Jävla äkta stalker där alltså. Ja just det, dog meat. Vad gör du här? Hey boy, what are you doing out here all by yourself? You're a nut. Sort of a flea bag, aren't you? You're a fucking idiot. Okay then, let's stick together. Vad fan är det? Jävla mole. Vänta, Moon Monkey, slåss du? Attackera! Moon Monkey, visa vad du har! Slåss! Ja! Kom igen då! Jävlar! Fan, du är livsfarlig! Bara slåss sönder huvudet på en. Ja, jag skulle inte vilja bara slåss med dig! Shaol, jag vet inte vad den gör där inne, men okej. Okay. Jävlar, det är krig. Snikar. Hej du, en moonmonkey, kom hit och hjälp till att slåss. Jag behöver din hjälp. Headshot! Oh jävlar! Oh yeah! Going through my head like a jet plane, going with the lights on, turns out it started with a fight tonight. See me in the car going right to your door. 5 minutes later I'm down on the floor. Man, I don't know who you are, but your timing's impeccable. Preston Clark, Commonwealth Minuteman. Oh yeah, man. Glad to help. Well, if that's true, we could use some more goodwill. As you can see, we're in a bit of a mess here. Nope. Plea? Nope. Plea? Sorry. There's a crashed vertebrate up on the roof. Old school. Pre-war. Well, looks like one of its passengers left behind a seriously sweet goodie. We're talking a full suit of Cherry T-45 power armor. Military issue. Yeah, boy! I like it. Yeah, I thought you might. Get the suit. You can rip the minigun right off the vertebrate. Do that. And those raiders get an express ticket to hell. You dig? Toasty! Hey, that's pretty good. Då så. Jag tar den där på vägen. Oh, yeah. Jag vet att det ska finnas någonting här också. Perfect. Där. Som sagt, jag är mästaren på Fallout. Ho-ho-ho! Okej, då så. Oh yeah. Oh, going through my head like a jet plane, going with the lights on, turns out it started with a fight tonight. See me in the car. Going right to your door. 5 minutes later, I'm down on the
Monkey, det är den där killen. Visa vad du har med en monkey. Stå inte bara där. Vad gör du? Du är livsfarlig. Jävlar. You or me. Så. Nu visar du vad jag hade. Tiss på dig, hund. Och vart ska vi nu? Det är fortfarande någon kvar. Döda honom då! Du suger nu. Eller jag menar inte... Jag menar inte. Vilken jag skit. Fan, jobbig ni ska vara. Jag minnade någon hand till dig innan man dog och bara... That was a pretty amazing display. I'm just glad you're on our side. Oh. You okay now? Yeah. For a while anyway. We can at least move some. Listen. When we first met, you said you were glad to help. Well, you did. And we owe you our lives. Yeah. So here. It ain't much, but it's the best way I can say thank you. Han är glad. Kolla på honom. You're welcome. Anytime. Well, since you say that, maybe you'll come to Sanctuary with us. We could use your help getting settled there. All right, Garvey. I'm in. Oh, that's wonderful. Oh, fy. More to your destiny, isn't oh, there? Oh, nej. Kolla på henne! Ser hemskt ut. I know your pain. Please tell me. I need to know. She can tell them. Out of hope, but all's not lost. I can feel your son's energy. He's alive. I knew it. Please tell me where he is. Är det lite på den där gamla tanten där? Säkert på drogen eller hon. I feel his life force. He's out there. And even I don't need the sight to tell you where you should start looking. The great green jewel of the Commonwealth, Diamond City, the biggest settlement around. I need more. Look, kid, I'm tired now. Maybe you'll bring me some cans later. The sight will paint a clearer picture. No, Mama. Men jag tar avsluta här nu. Hoppas ni gillar videon. Se till om ni vill se part 3 och shit.